en perifer venkateter, så kallad PVK, är en kanyl med en tunn kateter som förs in i en ven och ger tillgång till blodbanan. Insättningen av en PVK är en vanlig medicinteknisk åtgärd som sjuksköterskan ansvarar för. Genom en PVK är det möjligt att tillföra patienten näring, vätska, blodprodukter och läkemedel direkt in i blodbanan. Det finns perifera venkatetrar i olika storlekar utifrån användningsområde. Valet av storlek avgörs utifrån vilket läkemedel eller infusion som ordinerats, flödeshastigheten och venens utseende. Principen är dock tunnast möjlig för att undvika komplikationer. De olika färgerna på PVK:s injektionsport indikerar storlek. Du kan också hitta information om storlek på baksidan av förpackningen. Det är ansvarig läkare som ordinerar form av intravenös behandling. Det är sjuksköterskan som väljer en lämplig venkateter som passar syftet med behandlingen. Och det är också sjuksköterskan som utför PVK-insättningen samt därefter ansvarar för observation, uppföljning och omvårdnad. Det är oftast tillräckligt med en tunn PVK, även till stora mängder vätska, upp till 3 liter per dygn. En tunn PVK fungerar även i de flesta fall för blodtransfusion. Grövre venkatetrar kan behöva användas då kontrastmedel ska ges eller när snabb infusion och stora volymer ska ges på kort tid. En grövre PVK kan också behöva användas vid snabb infusion av blodprodukter eller vid akuta tillstånd eller operationer. När det blir aktuellt med att patienten ska få en PVK är det viktigt att patienten får adekvat och individanpassad information. Informera om orsaken till att en PVK läggs in samt att det bara är en plastkateter som ligger kvar i kärlet efter inläggningen och inte en kanyl. Tala om att det finns möjlighet till smärtlindring, hur det hela ska gå till, planerad inneliggande tid för PVK samt vikten av att patienten uppmärksammar tecken på komplikationer. Börja med att desinficera den yta där du ska duga upp ditt material. Desinficera därefter dina händer. När du dukat upp materialet ska inga handskar användas eftersom dina desinficerade händer är renare än handskarna. Det material du behöver är en blodtrycksmanschett eller stasband för att tydliggöra venen, kompresser och klorhexidinsprit till att tvätta instickstället med, förband till att fixera och skydda instickstället och PVK:n, en PVK i lämplig storlek, en trevägskran med förlängningslang och 1-2 injektionsventiler, natriumklorid för genomspolning av PVK:n och en behållare för stickande och skärande material. Börja med att förbereda trevägskranen genom att koppla på en injektionsventil. Lägg därefter tillbaka trevägskranen i den öppnade förpackningen. Fyll nu trevägskranen, förlängningsslangen och porthuset med natriumklorid. För att kunna hantera en trevägskran på ett säkert sätt är det viktigt att veta när kranen är öppen respektive stängd. Den platta sidan av kranen är den stängda sidan, vilket innebär att ingen vätska passerar den vägen in till patienten. Var noga med att du inte kommer åt kranmynningar eller injektionsmembran då dessa är sterila. När du har fyllt trevägskranen lämnas sprutan kvar kopplad till trevägskranen och läggs tillbaka i den öppnade förpackningen. Förbered momentet genom att öppna alla förpackningar, men lämna kvar materialet i dess förpackning för att behålla aseptiken.
Informera patienten om ingreppet och besvara patientens frågor. Innan du letar upp en lämplig ven att sticka i ska du ha tagit reda på om patienten har något ställe där det inte lämpar sig för en venkatetersättning. Hudområden som tidigare varit utsatta för stick kan försvåra insättningen då det kan finnas förändringar med ärrbildningar. Tillämpa basala hygienrutiner som i det här momentet innebär desinficerade händer, handskar och plastförkläde. Se till att du har en bra arbetsställning, en bra ljuskälla samt har allt material inom räckhåll. Se till så patienten har det så bekvämt som möjligt och kontrollera identitet. Lägg ett underlägg under patientens arm för att skydda sängkläderna mot eventuellt spill. Placera en blodtrycksmanschett på patientens arm och pumpa upp till 30-40 mm kvicksilver. Du kan också använda ett stasband. En blodtrycksmanschett ger dock en jämnare venfyllnad och tryck över armen samt ger dig möjlighet att anlägga ett mer exakt tryck med hjälp av manometern. Om möjligt, välj den arm som patienten använder minst, det vill säga vänster arm på en högerhänt person och vice versa. Välj i första hand ett stort, välfyllt och rakt kärl. Tänk på att placera venkateten så disalt som möjligt för att vid ett eventuellt misslyckande kunna fortsätta proximalt. När du hittar en lämplig ven släpper du stasen. Handskarna ska tas på innan kärlet punkteras. Desinficera hudområdet motsvarande förbandets storlek på det planerade instickstället. Desinfektionen ska ske med klorhexidinsprit och vara flödig. Gnid in medlet med ordentligt fuktad kompress och låt sedan huden lufttorka. Palpera inte på den planerade insticksytan efter desinfektionen. Pumpa upp stasen igen till 30-40 mm kvicksilver. Ta venkateten och vik ner dess vingar. Använd gärna trepunktsgrepp när du håller PVK. Fixera blodkärlet genom att sträcka på huden så att kärlet inte glider undan. Stick genom huden i kärlets längdriktning i en vinkel på 15-30 grader. Byt nu handgrepp. Det blod du ser i PVK:s bakre del indikerar att du är i ett kärl. Tag i PVK:s ena vinge och för försiktigt in PVK:n. Fortsätt nu att föra in plastkatetern i kärlet samtidigt som du håller stålkanylen stilla. Lämna några millimeter av katetern kvar utanför huden. Lägg nu en kompress under PVK:n för att samla upp eventuellt blodspill. Släpp nu stasen. När katetern är på plats i blodkärlet trycker du med långfingret över kärlet ovanför den plats där katetern slutar. Detta för att motverka blodläckage. Dra sedan ut stålkanylen och släng den direkt i avfallsburken. Även de kanyler som har ett stickskydd ska slängas direkt i avfallsburk för stickande skärande. Ta bort proppen på trevägskranen. Skruva nu fast trevägskranen du förberett. Fixera venkaterns vingar med de två stripsen på förbandet. Kontrollera därefter venkaterns läge genom att spola in natriumklorid 9 mg per milliliter 2-5 mL genom trevägskranen. Observera området vid instickstället vid injektionen så att det inte uppstår svullnad. Patienten ska inte heller känna någon smärta vid injektionen och det ska inte vara trögt eller svårt att injicera.
Detta kan indikera att PVK:n inte sitter rätt i kärlet och du bör då överväga att sätta en ny PVK på patienten. Stäng trevägskranen in mot patienten. Fixera PVK:n med det sterila transparenta förbandet. Tänk på att vara noggrann med appliceringen då det är viktigt att det sitter tätt och slätt för att förhindra risken att PVK:ns läge i blodkärlet rubbas samt minska risken för bakterietillväxt. Förbandet ska sitta så långt ned mot kranhuset som möjligt. Märk förbandet med datum, tid och signatur på en etikett som placeras i kanten på förbandet. Om patienten har flera infartsvägar ska samtliga katetrar, sonder och dränage märkas för att förhindra förväxling. Ta loss injektionssprutan. För att ytterligare fixera och skydda PVK:n appliceras någon form av yttre förband. Detta kan till exempel vara tubgas eller gasbinda. I dokumentet Perifer venkateter kan du läsa mer om journalföring, sjuksköterskans kontroller och ansvar och vilken information som är viktig att ge till patienten.